Säger man buskis så tänker nog de allra flesta på någon av pjäserna som framförts på Vallarnas friluftsteater. I Falkenberg, och i år så fyller teatern som framför Sveriges kanske mest älskade genre sommartid 20 år. Och det firar de med en jubileumsföreställning. Och vi har besök av lustspelsveteranerna. Ja, Siv Karlsson och Stefan Gärdson. God morgon och välkomna. Tack så mycket. God morgon och tack så mycket. Glad att ha er här. Ja, det var roligt att höra. År 2016, och du, vi stod och pratade lite i korridoren, Stefan, du och jag tidigare, om genren buskis. Och vilken stämpel den har. Då sa du att i historieböckerna kommer jag att bli påkommen som den som gav röven ett ansikte. Det var dina ord. Ja, men det ser ju alla som tittar på tv nu också att det stämmer. Då tar vi en mer allvarligt formulerad fråga. Ja. Vilken stämpel har buskis idag, tycker ni? Alltså, det är ju fortfarande så bland recensenter och journalister och lite finare kulturfolk som anser du mig vara nej, det gör jag verkligen inte. Jag är bonde. Du är smålänning och du är redig. Tack. Ja. Nej, men du som använder det som ett epitet för något lite sämre form av teater eller någonting sånt. Men det är det ju inte, alltså. Det finns ju som bra och dålig buskis, precis som det finns bra och dålig utav allting. Och vi gör jävla ett bra buskis. Och då, annars hade vi inte kunnat hålla på 20 år, eller hur? Nej, och vad är det som gör buskis till bra buskis? Jag tror det är i eget arbete och ja. Om man lägger ner själ och hjärta i detta, och vi repeterar ju lika länge som de repeterar en pjäs på Dramaten till exempel. Så det är Claes Månsson i alla fall han. Ja, så det är ingen skillnad. Vi vet, vi har aldrig varit där jag säger, men repeterat, nej. Nej, det har vi inte. Men han säger det, Claes, att det är lika lång tid. Ja. Så att jag tror det är gediget arbete och noggrannhet och att vi lägger ner mycket själ och hjärta. Och i det hela, det är ju det. Men 20 år, hur har buskisen utvecklats, tycker ni, under de här 20 åren? För ni har ju varit med nästan från start. Du har varit med, Siv, från start. Ja, det gör det. Stefan med. Ja, ja. Ja och nej, jag vet inte. Utvecklingen kanske är därför som det håller fortfarande, att vi vecklar inte ut den så jävla mycket. Nej. Nej. Eller vecklar in den heller. Men jag tror folk vill se. Folk vill nog, man har någon slags överenskommelse om hur det här ska vara. Och de är rätt nöjda med det, tror jag, folk som kommer dit. För de kommer ju varje år, och det är väl ett tecken på det. Att det inte är för invecklat. Nej. Vill du se något? Nej, men vi känner varandra från lokalradion. Det är den på Kronoberg. Så att jag har hört alla de där invecklade turerna. Var du redig redan då? Nej, jag vet inte om jag var så redig. Du är snabb i roten. Men att vara snabb i roten handlar det om. Hur mycket av det ni spelar så finns det ett manus, det fattar jag också. Men hur många sådana här små av... Mycket mindre än vad man kan tro. Är det så? Ja. Alltså, det som händer, det är ju levande teater. Och om det händer någonting som inte ska hända, då naturligtvis kan det ju bli ett kall. Och ibland kan man ju hitta en sak, förhoppningsvis så hittar man de här grejerna under repetitionerna som gör att det blir roligare just den scenen. Att det kan hända något spontant, och då lägger man in det. Men om man till exempel står och väntar på att gå in på scen och någon släpper en prutt rakt i fejan på en. Ja. Vad gör man då? En fågel till exempel, eller något. Eller en människa. Christer Claesson. Ja, och det har han gjort. Ja. Men inte på mig. Nej. Berätta, vadå? Alltså, jag satt så här på en stol. Det var när vi gjorde Där fick du i Malmö. Det är länge sedan. Just det, ja, det är länge sedan. Men jag glömmer att aldrig. Nej, du är fortfarande lite brun. Nej. Nej, det är inte. Men då sitter jag så här på och väntar precis utanför scenen, och Christer ska gå in före mig, och i den pjäsen så spelade vi mor och son. Och vi hade likadana löständer, vi hade fruktansvärt roligt, stora lysande saker. Men det hör till saken att Christer hade känt sig lite taskig i magen under längre tid och var lite sådär orolig, men det hade vi ingen aning om. Och så står han framför mig och väntar på sin entré, och precis innan han ska gå in så känner han att jag kan nog kanske släppa ut en liten prutt utan att det händer något allvarligare. Och det gjorde han, och så gick han in på scenen, och precis när han gick in på scenen så kom han på, fan, Siv sitter ju precis bakom det. Och han vände sig om och så säger han att han såg mina ögon och att det syntes där, varför vill du döda mig?
ungefär, och jag visste inte vad jag skulle göra. Jag skulle in direkt efter. Hade en snabb scen, skulle gå till en dörr på den sidan och så tvärs över och så till den andra dörren och ropa på någon och gå ut. Och jag tänkte, jag stänger näsan, ni vet, som ett tibbedabbed, sa hon. Och så tog djupt andra och så in och så sprang jag bort dit och knackade på den dörren och så dörren till nästa och knackade på den och sen ut. Jag kräktes inte, men det var så nära, så nära. Och Christer skrattade när han kom in, så han stod och hängde mot en flaggstång, det, som vi hade på scenen. Och publiken förstod ju också, för han kunde alltså inte prata. Och det alltså, sa till publiken, det här går inte att förklara, sa han. Nej, men nu fick jag förklaringen äntligen då i Nyhetsmorgon. Ska vi kolla på hur det ser ut? Ja, men det på, måste på vi göra. För ni ser det som inte har varit där. Nej, det här är från Virus i bataljonen, kolla här. Okay. Ja. Nu kära någon, vad var det? Ingeborg! Ja. Kommunalrådet? Nej. Men vad är det som smäller där inne? Ja, är det säkert att Ingeborg inte har mina... Tyvärr, det är någon här inne. Nu har jag stulit nycklar! Åh, tack gode Gud! Kommunalrådet? Bostellan, ge mig mina nycklar. Nej, nej. Det här ses ju av miljonpublik när vi sänder det i TV4 varje år. Hur är det att vara på plats för någon som inte har varit där? Vad får man mer? Det är ju fantastisk vegetation runt omkring. Ja. Det. Du får se, du kan se laxar som hoppar. Tycker du det är tråkigt att titta på teater, då finns det mycket annat att titta på runt omkring. Men, och sen det finns ju sånt som tar fokus. Jag menar, jag var med en gång när det kom en överfriskad kille på andra sidan ån och cyklade rakt ner i ån under föreställning. Och det är klart att sånt tar ju lite fokus. Publiken, halva publiken, man ser att de tittar åt det hållet och hälften tittar, för de ser inte honom. Så att då blir det lite split vision sådär. Och då märker man att det händer något. Ja. Och han var rätt så irriterad också. Han var rätt högljudd innan han kom upp igen. Men hur hanterar man sånt då? Ja, man får helt enkelt vänta att alla är med igen. Och så får man liksom börja om lite grann. Man får ofta ta sådana saker på uppstuds, vad som händer. Det kan ju vara så alltså, att folk skrattar åt någonting som man vet att man själv gör inte något så som skulle locka så sånt. Inte, nej, just vid det tillfället. Så är det för mig hela tiden. Ja, ja. Mm. Men då brukar man ju alltid tänka, vad är det nu? Har det hängt upp sig någonstans? Eller är det något som syns som inte ska synas? Eller någonting som det kan sprida en oerhörd osäker känsla. Just en sån. Men då är det skönt sen när man får reda på att det var en som cyklade. Nere i år. Ja, precis. Men hörni, Jäkelskap i kikan heter jubileumsföreställningen. Vad kan vi förvänta oss av den? Ja, det är ungefär som andra. Det blir ganska tätt mellan skratten. Ja. Det är ett bättre manus tycker jag än den vi hade i fjol. Ja, det är mer sammanhängande, lite spännande historia. Ja, det är det. Och det tyckte folk var väldigt nöjda i fjol. Ja. Jag tänkte ju säga det. Ja, precis. Ja, det är mer 50 000 som är det varje år. Och 20 gånger 50 är ju över 1 miljon som har sett det hittills. Så att, det kommer komma några i år också. Ja. Det går bra nu. Det har gått bra i 20 år. Ja, precis. Och det är inte bara på sommar, vi håller på hela året. Men jag tror lite hemligheten med det är att vi får så mycket publik till Vallarna på det här. Det tror jag att dels har jag kommer ju från Småland. Men du, vet du vad? Ja. Kan vi inte pussas? Eftersom vi ska gå till reklam nu. Nej, jag vet ju hur det gick för Charlotte Kalla. För fan. Ja, just det, men det var André Pops, så det är en helt annan sak. Ja, men det är samma bakterier. Lycka till. Det kanske du, André Pops, som har samma bakterier. Man vet, bakterier.